här i Skåne där jag befinner mig nu så är det ganska blåsigt, som ni säkert ser på mitt hår som inte vill ligga stilla. Det är så här vackert som det här i nordvästra Skåne där jag befinner mig. Blåst, sol och snö. SMHI har utfärdat en klass 1-varning för mer snö och kylan ska dra in över Blekinge och Skåne län. Nederbörden väntas komma in över landet från sydväst men kommer senare övergå i regn. Ovädret beräknas också påverka stora delar av Götaland. Snön kan också komma att orsaka störningar i trafiken, men det finns ingenting ont som inte för någonting gott med sig. På onsdag väntas nämligen solen dra in i delar av landet och på sina håll kan temperaturerna bli över 10 grader.